Då ska vi se, vem är smartast? Är det Ludde? Eller kan det vara Flexi? Eller varför inte den lilla grå Chapo? Jag köpte alltså ett Nina Ottosson-spel där hon ska lyfta upp plastbiten med tassen eller tänderna för att få godisen som ligger under. Ingen av mina hundar har gjort det här förut och nu ska vi alltså se vem är smartast. Ja, då var det dags för resultat. På tredje plats kom Ludde. Han tog första godisen på 18 sekunder med mer eller mindre tur och hela brickan på 11 minuter. Andra platsen fick Flexi. Hon tog första godisen på 28 sekunder och rappade sen på och fick hela brickan på 3 minuter. Och på första platsen har vi då såklart Chapo som även fick flest röster på vad smartast. Han tog första godisen på inte mindre än 3 sekunder och hela brickan på under 2 minuter. Kom till oss på rocktassar.se.